Kristendom. Kristendomen är världens största religion och har 2,3 miljarder anhängare. Bibeln är kristendomens heliga skrift. Bibeln består av två delar. Det handlar om det gamla testamentet och det nya testamentet. I det nya testamentet beskrivs Jesus liv och lära. Det är Jesus liv och lära som det beskrivs i det nya testamentet som är grunden för kristendomen. Kristendomen uppstod i det gamla Palestina. Det som nu är Israel för cirka 2000 år sedan. Judarna väntade på att Messias skulle komma och rädda judarna från förtrycket som de utsattes för av ockupationsmakten Romarriket. Messias trodde man inte skulle vara gudomlig utan snarare en människa som skulle få Guds hjälp för att driva ut romarna. Jesus togs av romerska soldater i 30 års ålder och korsfästes. Men vissa av hans anhängare trodde fortfarande att han var Messias och skulle återuppstå från de döda. Cirka 15% av romarna var kristna i början av 300-talet. Det var många människor, inte minst de som hade det tufft i samhället, som tyckte om idén om ett bättre liv efter döden inom kristendomen. Under 390-talet blev kristendomen en statsreligion i det romerska riket. Och något senare blev biskopen i Rom kyrkans ledare, som kallas för påve. När Rom faller sönder i Västrom och Östrom så splittras kyrkan med ortodoxa kyrkan i öst och katolska kyrkan i väst. Ortodoxa kyrkan. Den ortodoxa kyrkan har ingen central ledare eller organisation. Man har istället en självständig kyrka i varje land. Den ortodoxa kyrkan har sina stora kyrkor i östra Europa. Katolska kyrkan. Den katolska kyrkan är världens största kyrka med sina 1,2 miljarder anhängare. Det är en kyrka som styrs av påven från Rom och är öppen för alla. Protestantismen grundades av Martin Luther som protesterade mot vad han ansåg var fel inom den katolska kyrkan. Luther menade att Bibelns ord var det som skulle följas och inte påvens. Inom kristendomen tror man på monoteism. Monoteism innebär en gud. Kristendomen skiljer sig här från till exempel hinduismen, där det finns många gudar, polyteism. Kristendomen menar att det finns en treenighet i synen på Gud. Treenigheten i synen på Gud innebär att det bara finns en gud, men Gud visar sig i tre olika former. Dessa tre former är den heliga anden, fadern och sonen. I det nya testamentet återfinns 27 böcker. Det beskriver Jesu liv och lära. Nya testamentet räknas som kristendomens viktigaste skrift eftersom det beskriver hur Gud via Jesus har räddat människorna. Bibeln betraktas inom kristendomen som ord från Gud. Men det är inte alla som tror att allt som står i Bibeln är helt sant. De som tror på varje ord som står i Bibeln kallas för fundamentalister eller bokstavstroende. Dopet. Kristna ser på dopet som att barnet blir renat genom detsamma. Innan ett dop är genomfört menar man inom kristendomen att barnet finns i onda krafters händer. Men genom dopet frigörs barnet från de onda krafterna och beskyddas av Gud. Nattvarden. Nattvarden kan man ta i nästan alla kyrkor. Man får bröd och vin i nattvarden av prästen. Det finns olika tolkningar av nattvarden. En del menar att brödet och vinet genom mässan förvandlas till Kristi kropp och blod. Andra menar snarare att nattvarden är en påminnelse om hur Jesus delade ett bröd och vin vid påskmåltiden. Bikten har en central roll inom såväl den katolska kyrkan som den ortodoxa kyrkan. Den har inte fått samma centrala plats i den protestantism som Luther grundade. Bikten innebär att man går till en präst och erkänner vad man har gjort fel. Sina synder. Och därefter får syndernas förlåtelse via prästen. En präst som tar emot en person som utför bikten har total tystnadsplikt. Det innebär att prästen inte får berätta något om vad som sägs vid bikten för någon annan.